Jeg er i Oslo, og jeg skal møte en kunstner som er kanskje den mest kontroversielle jeg i hvert fall har møtt. Første gang jeg hørte om han var i 2014 i forbindelse med noe som het Kongolandsbyen. Og nå, 3 år senere, så dukker navnet hans opp overalt. Denne gangen for hans kritikk av Kulturrådet, som kanskje er Norges største støttespiller økonomisk for den norske kunst- og kulturscenen. I tillegg så har han faktisk startet sitt eget parti og stiller til stortingsvalg. En ganske uvanlig type. Og han er Lars Kussner. Det här är en prototyp av en skulptur som ska upp i Oslo centrum. Det är en blank minnesmarkering för en framtidlig terrorangrepp. Och den är blank tills det terrorangreppet sker, och efter det angreppet så sätts namnen på de offren på det minnesmärket. Det spelar ingen roll vem som sätter namnen på den, men den är blank tills det sker. Du är liksom fysisk i kritiken av det. Därför den minnesmarkeringen är viktig, för att ibland tränger vi faktiskt fysiska realiteter för att fästa våran diskussion vid någonting. Annars kan det flyta ut i allt för många rättningar. Ibland tränger vi en visuell, symbolisk representation av vad diskussionen handlar om. Det finns en annan fällelse, och det är rädslan över vad som kommer. PST 19 augusti kom ut med en varning och sa att de förväntar sig en terrorangrepp i Norge i år. Den visar till egentligen att vi tränger en viss ärlighet i synsätt av världen och oss själva. Intelligenspartiet är ett gammalt parti i Norge från 1830-talet. Välhaven som ledarskickelse. Startat igen nu, några år sedan. Och vi har en paroll. Det finns ingen vi, det är bara jag. Eller inte ens jag. Det finns inga medlemmar. Alla som icke har statsborgerskap i Norge ska få stämmerätt med omedelbar virken. 11% av befolkningen. Och den stämmen tränger vi. Går det bra så långt? Ja, det funkar. Folk förstår. Och jag tror att jag kommer över spärrgränser faktiskt. Om Kulturrådet, de brukar en idé om kunst att den är en motståndskraft i samfundet, att den skapar debatter. Så hvis Kulturrådet ska bevisa att de faktiskt är det de säger att de är, så må de in och stötta projekt som är risikabla för också Kulturrådet. Den måste vara fri på riktigt. Even politicians talk about artists as if they're changing society. No artists are fucking changing anything. No, it's time to fucking make things art. Absolut. Det är det som är också en del av poängen, att den där spörsmålet ska konstant finnas där, och den måste komma utifrån. Första gången jag hört om dig var i förhåll till Kongolandsbyen. Vi diskuterade det där massor. Hur viktigt är det att faktiskt göra en fysisk manifestering i förhållande till diskussionen. Det som jag och Fadlabi snackade om väldigt mycket i förkant av Kongolandsby-projektets genomföring. Lätt det är att se på det här samfundet som perfekt och utan skam. Det var inte mer än 100 år sedan som det var vetenskapligt befästat, att den här delen av världen, den här befolkningsgruppen här uppe är mest utvecklad. Exporterar den synen och kan inte ta emot samma kritik när den riktas hitåt från utsidan. Bästa folket i världen.